Jaha, flickor. Här är nya klasskamrat. Måste prata svenska. 18,0. Ta av kläderna nu. Elle Marja, får jag gå med ett kort exempel nu? Immer det datten sett. Gör så du bosse det gett. Insikta snarat. Insikt arre när han bara har cirkusjok. Jag vill studera vidare i Uppsala. Ja, men ni kan inte samma sak som de svenska barnen. Ni måste vara här uppe för annars så dör ni ut. Men om jag inte vill vara här. Ta tillbaka det du sa! Har jag sagt? Ta tillbaka det du sa! Du litar mig till lappan! Det är inte så här jag kunde göra något, Olga. Han gav tillsammans med den världen i Jeremy. Ikke sitt uten min, Asne.